Nästa göteborgare Bjarnason hade läget att släppa hem bollen. Och säger tröjan, men det finns inte mycket att blåsa för. Eller kommer inte blåsas för någonting nu. Flavio, göteborgare ligger kvar. Och titta vilket läge för Ivan Åbo då, att slå in den avgörande bollen. Göteborgare ligger kvar, håller sig för ansiktet. Och gör man det så kanske det är läge att slå bollen ut över sidlinjen. Sebastian Eriksson ligger kvar, håller sig för ansiktet. Jonas Eriksson låter spelet gå vidare. Och Antonio Flavio avgör den här cupfinalen med sitt 2-0-mål. Men det är en märklig situation kan man säga. Den här finalen kanske redan är avgjord. Det fanns läge för Jonas Eriksson att blåsa av här. Eller för AIK att spela ut bollen över sidlinjen. Åtminstone har varit den sportslig bäst. Nu innebär det istället AIK-vinst. Vi ser Flavios avgörande mål i den bortre gaven. Och det här är en oerhört svår situation för samtliga inblandade såklart. Men i ett 1-0-läge i 93 minuten så hade det åtminstone varit snyggt att slå ut den här bollen. Så här ser situationen ut i alla fall. Och det är Sebastian Eriksson som får en smäll mot ansiktet, ligger kvar, har ont. AIK fortsätter alltså att spela. Och det är efter en träff mot huvudet, alltså huvudskada, enda gången som man ska ingripa egentligen som huvuddomare. Han har varit suverän fram till den här situationen, Jonas Eriksson. Men nu ska jag bara kort vilja höra din synpunkt här på. Samtidigt så är det ju upp till domaren här att se om någon är allvarligt skadad. Så är man inte det så ska man ju låta fortgå spelet. Dessutom kan Kristensen slå ut den här bollen. Nu vill vi hylla mästarna. AIK, Patrik Ekvall, du finns där nere. Ja.